Kan du berätta lite om din bakgrund, sådär, hur du började med motorsport? Och... Mina föräldrar berättade att när jag var liten var jag mycket av en liksom, grabbtjej. Jag lekte med modellbilarna, med dockor och jag hängde mycket med farsan i garaget och han mekade med sin motocross. Och så ville jag också prova motocross. Och när jag var 4 år så fick jag min första motocross, en liten 50 kubikare. Sen åkte jag motocross tills jag var 12 ungefär. Och sen tyckte farsan att det gick lite för fort på banan och han var rädd att hans dotter skulle bryta alla ben hon hade i kroppen och ville ha en stöttbåge över huvudet. Så han ledde mig faktiskt in på bilsport. Jag ville fortsätta med cross men han var lite rädd om mig. Så att, då provade jag crosskart. Det är som en cross fast på 4 hjul med en båge. Och det fastnade jag för på en gång. Och sen har det varit 4 hjul sedan dess. Liksom. Och rally har hållit på med nu i 13 år och kört på heltid sedan 2008. Då. Vad är din yttersta dröm så att säga inom motorsporten? Min yttersta dröm det är att kunna fortsätta hålla på med motorsport på heltid och att kunna fokusera mer på att köra bil. Jag har ju drivit eget team nu i många år och det är jättespännande på många sätt och vis, men det tar mycket fokus från körningen. Så att mitt dröm är att kunna ha ett bra team runt omkring mig och att ha en budget så jag kan fokusera på att prestera bara i bilen. Liksom. Ett av mina starkaste minnen var nog i Rally Mexico i fjol, där vi körde mycket uppe bland bergen som är ganska ovant. Där har vi ju stup rakt ner i kanterna, liksom inga marginaler och vi var väldigt nära vid ett tillfälle att åka ner för ett just sånt stup. Så att det var lite kille i magen kan man säga.